Så småningom så blir det ju bra. Och det kanske blir i byggbranschen också men det är fortfarande en bransch som nästan bara är för män. Ja, vi kunde ju höra nyheterna att ju Andelen kvinnor har ökat i byggbranschen totalt. Det handlar om 30 på tre år, men det är en ökning från väldigt låga nivåer. Och handlar också kanske främst om fler kvinnor på den administrativa sidan. Andelen kvinnor i de största byggbolagen är ungefär 14 procent. Emelie Renlund, som är snickare, god morgon välkommen. Tack och ja, välkommen. Var, varför, varför är det en så mansdominerad bransch? Ja, Det beror väl på väldigt många olika saker. Dels Historiskt sett så har det ju varit det. Men sen har vi normer och strukturer i samhället som också gör att det är ett extremt långt steg för kvinnor att söka sig till byggbranschen. Men det handlar ju också om att och yrkesvägledare avråder tjejer från att söka byggprogrammet. Men vilka man... argument brukar de dra? Att, man inte... att det är en väldigt mansdominerad bransch. att att man förmodligen inte kommer där. och Jag blev avrådd när jag skulle söka byggprogrammet av personer i min närhet. Men och Tar man sig väl till skolan så är det ju... Tyvärr många gånger också så att det är lärare som diskriminerar och tjejer känner inte att det är en inkluderande miljö. Finns det en uppfattning fortfarande att tjejer skulle vara sämre byggare än män? Ja, men det gör det ju. Sen är kanske inte den överlag jättestor, men det är ju ändå ett motstånd definitivt. Och jag hör ju fortfarande att ja, men ni är ju inte lika starka, men det är ju inte det det handlar om överhuvudtaget. Ja. Men när du, du jobbade ju själv i sju år ute på byggen och har byggt allt ifrån eh, gallerier och hotell och lägenhet, allt möjligt. Mm. Vad mötte du för verklighet? Alltså för min del så var det ju ofta eh, att jag blev väldigt ifrågasatt av underentreprenörer som trodde att jag var ute och testade på. Och Jag blev liksom inte uppskattad för min yrkeskompetens. Utan det kunde komma personer till mig och säga ja, var gick din kollega? Och jag sa undrar du någonting han gick iväg. Du kan fråga mig och de sa nej men det kan jag inte för du är tjej så du kan ju inte svara på det. Så det var väldigt tröttsamt att hela tiden måste bevisa sig själv –och att man är där för att man faktiskt är en duktig yrkesperson. Men du kunde också märka en förändring att det fanns kollegor som inte alls hade den här attityden också. Ja. Jo men så är det ju. Och man märker ju nu också i och med MeToo liksom, att det har blivit en förändring. Vi har ju tagit steg fram men det går ju väldigt väldigt långsamt. Och det gäller ju också nu att arbetsgivarna menar allvar. För det finns ju också en aspekt att arbetsgivarna anställer inte kvinnor. Vilket gör att för några år sedan såg vi ett väldigt tapp på kvinnor i byggbranschen efter gymnasiet. För de får inte jobb. Och när de väl får ett jobb så händer det ju tyvärr också att de blir diskriminerade. Nu i december så var det uppringd av tre kvinnor i och med att vi släppte uppropet. Och där alla tre vittnar om att de har blivit utsatta för trak trakasserier. Och sen så har de gått till sina arbetsgivare. Och arbetsgivaren säger Take it or leave it. Du är i byggbranschen. Du kan söka någon annanstans. Oj. Ja Då är det inte sundligt om det är få kvinnor i den branschen. Ja. Men, Men anställda. Ja, precis. Vad, vad behövs du? för att utvecklingen ska bli bättre. Det behövs ju väldigt, väldigt mycket. Men dels att arbetsgivarna ska anställa. Men det ska ju inte heller bli så att, arbets eller att kvinnorna ska komma in och förändra kulturen. Det är inte vår uppgift. Utan man måste ju göra utbildningsinsatser. Och det är ju ända ifrån skolan till företagsledningar, chefer. Man måste ju visa att det här är inte är acceptabelt. Det är också olagligt med sexuella trakasserier. Men att man skapar en kultur där man kan anmäla och där man faktiskt det alla trivs. Har du någon mål? Hur många procent kvinnor det ska vara just inne på golvet om låt säga, fem år? Byggnadsfackförening har ju ett mål till 2022 att det ska vara 5% procent kvinnor. Men sen har ju regeringen också satt ett mål nu till 2030 att de som anställs ska vara minst 25 procent kvinnor. Och det är ett skitroligt jobb. Då. Det är det verkligen. Det är jätteroligt. Men det är tråkigt att det hindrar och att kvinnor lämnar en Vad man älskar mm. sitt yrke. Kan man skola ytterst. om sig på gamla dagar eller? <laughs> Verkligen. Det, det är många som gör det. Och man märker nu också att märker Fler eh, anställer också vuxenlärlingar. Och då är det många kvinnor som, som kommer in. där. Mm. Tack, cool. snälla, Emily. Tack själv. Ja, vi hoppas på bättring. Eh...